På helikopter i Afghanistan när han SAR-skick för det. Har du det? He was my mate in Afghanistan, the guy with SAR nurse on. Oh, really? Yeah, we were in the same helicopter. How cool is that? I've seen him since 2009. You haven't? No. Oh, that's really neat. Yeah. Allt för lite tid. Ja, det är klart du sånt inte på något bra. Han piloten bara orolig. Vi kände ju, och ja. Då vill vi säga, han vill att vi ska hänga dock för den hade lite begränsad med fjul. So you know today is a very special day, right? Because it's an eclipse today. Oh yes, of course. So can you come be a guest weather person today? Okay. Okay, at 10 o'clock. At 10 o'clock. At 10 o'clock. Okay. To my office in the G deck. Okay. Okay. We might ask you a few questions, and you have to remember the weather. Oh, yeah. It's very easy. It's just it's all right here. Nej. Ja, då måste jag aldrig sagt. Alltså godkänt. Ja, Helge då, han vill. Om du ska nästan på. Han var imponerad över hospitalen. Ja, det är det. Han blir ju bäst ner. 4 bårar kan man ta max på den. Okej. Visst men då blir det begränsat på sittplats. Men om vi alla ska sitta så kan man ta, om vi ska evakuera. Jag tror jag klarar samling och då ska vi Rätt 6 här. Den är han går till resan. Kik på båten, vi kollar Johan och så. Nej, jag kommer inte ihåg dig. Ja, men du vet aldrig någonting där. Jag hade. Forövers. Det tog så lång tid för att det Ja, det gjorde det. Och det som var det ser forskjell det var greit nok. Men når et helikopter krasjer her, så slutter vi den, hvis vi klarer å slutte, så slutter tonen. Og da går vi ut og vil lage en hold.